Nu ombord på en Anutech 27, en begagnad båt som är bara något år gammal. Anutech 27, det här är den öppna varianten av den som även finns som hytt. Utrustad med en singelmotor, och just det här exet har den största motorn som är på 450 hästar. En Mercury. Mycket finurliga grejer på den här varianten. Man har en schysst frontdörr. Så det är lätt att gå in till de här två fjädrande stolarna som sitter här. Här på fördäcket har de lyckats få in väldigt mycket bra stuv. Man har en kombinerad bänk och trappa upp på fördäcket med de ordentliga pulpiterna som man kommer i land. Och stuven får ju in fendert där och tampar. Sen är det även två stycken bra sidostuvar här. Här är det ganska mycket utrymme för många att vara ombord. Det är två bra fjädrande stolar. Det är en jättefin U-soffa med en smart kapellösning här bakom. Så man blir av med körkapellet. Så det försvinner helt när man stuvar ner det. Under aktersoffan här finns det också jättebra med stuv. Så man kan få ner kapelldelar. Man har även här bak lätt åtkomst till huvudströmbrytare. Här kan man även sätta upp ett sittbrunnsbord i mitten. Så man får plats allihopa och kunna sitta och fika i lugn och ro. På den här båten har man utrustat med en stor targabåge. Där lanternor sitter på. Man har en bra dragögla till kanske vattenskidor eller liknande. Det blir ganska skönt att stå här bak de här soliga dagarna man vill bada. Även här har man gjort bra stuv på akterdäcket. Så det funkar vettigt att förvara ankar och så vidare. På förarplatsen har man en bra stuv. Där man kan få in det man vill ha med sig under dagen. Man kan ju till och med använda det som lite navbord om man känner för det. Navigationsmässigt så är den här utrustad med två plottrar. Varav den lilla plotten sköter helt och hållet själva motordelen. Där man får upp varvtal och så vidare. Den stora plotten, den som är 12-tummaren. Där får du upp djup och fart och vad du nu känner för. Denna modell är utrustad med bogpropeller. En dieselvärmare som är himla skönt vid den här tiden på året när vi är ute. Det sitter fjärrströmbrytare till alla tre kretsar. Så man inte behöver gå bak varje gång under aktersoffan för att manövrera det. Man har valt att sätta in automatiska trimplan från Zipwake. Vilket är ganska skönt så man slipper tänka på det. För även motorn har ju sin automatiska power trim. Så den känner ju av så att båten ska gå i rätt vinkel hela tiden. Nu testar vi. Här jobbar den automatiska tilten, vilket är ganska skönt. Nu ligger vi i 34 knop. Och nu har vi kopplat förbi aktiva trimmen. Så det finns mycket kvar att ge här. Det är ganska roligt att köra. Här är 48. Det är 50 knop. 52 knop. Den här trevliga Anutechen ligger nere hos oss i Nacka strand för försäljning. Den är ett år gammal. Och den är ju fullt utrustad och funkar bra vid den här tiden också med värmare och allting. Den är till salu för 1 600 000. Har gått 50 timmar. Välkommen ner till oss!